Glöd i de där du. Ja, men det är glöder ju som bara den tycker jag. Kör vi? Jupp. Då ska ni vara hjärtligt välkomna till ytterligare ett avsnitt av Ultimate Guitar Gear Podcast. Jag heter Ulf Edelen Och jag heter Fredrik Heghammar. Mm. Mysigt. Mysigt, väldigt trevligt. Sitta här och spela in igen. Mm. Det är en tokig värld vi har där ute just nu. Ja, verkligen. Och Det vi ska snacka om lite grann idag är ju lite en liten spegling av det som händer i världen. Ja, men mm. absolut. Det är en spegling men också kanske ett tecken på uh, hur människan fungerar lite grann när det kommer ja. sådana här grejer. Men det kommer vi in på. Vi ska ja. alltså prata om rör idag. Ja, och vi ska prata om rör och det där rör... är ju... rör Ja, så ska man säga. Vi är inga rörmokare som det är. <laughs> Jag skulle önska vi vore. Men, ja, verkligen. Ja. Nej, men alltså, det är de här... The vacuum tube. Precis, mm. den här fantastiska uppfinningen som vårt släkte gitarrnördar jagar på något mm, sätt. Mm. Transienter och ja. övertoner. Det känns som att vi gitarrnördar kommer närmare och närmare våra, våra lite mer nörd, nördiga kusiner, hifi-nördarna. Mm. Och, och vi kommer in på det lite senare för att vi har mycket gemensamt där faktiskt. Just vårt intresse för rör. Ja men verkligen. Och man kan väl säga då, läget är ju som, det kan ingen ha undgått, det är krig i närheten av oss i, i Ukraina. Som har medfört sanktioner då mot Ryssland. Mm. Och nu visar det sig så att Ryssland är ju en av de största tillverkarna av rör via Electro ska man säga. Ja just det. För Electro är, jag vet inte om de är delägare eller om de i alla fall jobbar med en av, kan man säga tre stora rörfabriker som finns då i Ryssland. Och de andra två kan man väl säga, det finns några andra mindre Ja också. men verkligen. Ja. Men det är Kina och även Slovakien då. Mm. Och i Kina så är det ju då Chuguang som det heter. Och och I Slovaken är det precis. Jag vet inte om de heter det, men det är där JJ-rören. Ja, de görs. Det är väl också det lite lustiga med de här tillverkningarna i Ryssland. Att det är, hur många varumärken är det han har, Matthews? Ja. Ja, jag vet inte, det är väl säkert en tio i alla fall. Men det är Tungsöm och det är Mullard. Mullard och det är... Sovtech. Ja, alla de här. själv. Ja. själva. Ja, det... De görs alltså i samma fabriker. Ja, precis. Men uh, undrar om det är, är olika... Eh, krav på dem eller att det bara är liksom olika recept om du förstår mig Ja, jag vet faktiskt inte. Många av alltså de riktiga nördarna säger att ja, det är ungefär att Rebrandat. Det är alla samma rör som är mm. Rebrandat. Men jag tror inte riktigt det. Men Även de ser lite olika ut ja, också. Men man kan väl säga att de är väl inte exakt som de gamla. Ett nytillverkat murlar låter inte riktigt som ett gammalt Moulard, Nej. Exempel. Nej, Men Jag kommer ihåg tidigt 90-tal så jobbade jag, upp min kille, eh, jag jobbade på med en kille när jag var flygmekaniker. faktiskt. Ja. Jag jobbade på SAS. Eh, han var ju prylnörd. Mm. Mm. Och då just i elektroniksvängen så sa han så här, Panasonic. Mm. Allt görs i samma fabrik, men Panasonic är det som jag är mest kontroll på. Därför mm -hmm. är det dyrast. Aha. Det var så som han sa då. All right. äh, vet jag vet inte om det stämmer, men jag tror att kanske att det kan... Jag tror inte att är så i fallet här, men annars så mm. är det ju så att man kan ha mallar till exempel. Ja, men då testar vi fler gånger, eller förstår jag vad jag menar? Ja, just det. Precis. Äh, Och det kan vi kanske göra en shoutout till vår lyssnare, att, att äh, skriv någonting på sociala medier om Alltså, hur har de tänkt med de här olika brandingen? Är det bara branding och marknadsföring? Eller har de faktiskt gjort någon riktiga tekniska skillnader? Mm. Mellan olika EL84? Ja, men precis. För det har inte vi hunnit luska reda på riktigt. Nej, precis. Mm. Nej, men vilket fall som helst. Alltså för, det som föranleder det här är ju att konflikten då, Ryssland-Ukraina, har ju då gjort att, med sanktioner och allting sånt. Och då så, helt plötsligt så meddelar Electroharmonics att de kommer inte kunna få några rör från Ryssland då, helt mm. enkelt. Och att ja, till, alltså på grund av stationer och sånt så upphör importen från mm. Ryssland. Uh, och, men det var väl ganska kortvarigt. Ja exakt. Och då freakar ju många ut. För att det är en, alltså en tredjedel eller drygt. Jag vet inte hur det är fördelat. Men en mm. stor del av, av röret gången skulle då försvinna. Mm, precis. Och då blir det så här ryggmärgsreflex. Det här med toalettpappersyndromet. Om man ska ja säga. för fasken vi jag hatar det. Förlåt. Uh, uh, uh. Så att folk börjar köpa på sig rör. Och priserna började dra genom taket. Och uh, alla liksom, det var en panikreaktion. Mm. Sen ganska snart efteråt så meddelade ju då Electroharmonics att nej, nah, men vi kommer nog kunna få tag i rör. Ja. Från Ryssland mm. via någon Kommer ta längre tid bara. Ja, längre tid. Och som det kommer, förr i tiden. Ja, kommer kosta lite mer pengar. Ja. Ja, och det lugnar väl folk lite grann men inte jättemycket. Alltså jag, jag är ju med i ganska många sådana här forum på Facebook. Bland annat ett då som Matchless-forum. Mm. Där admin i den gruppen är en väldigt trevlig herre. Men han skrev en grej som gjorde att jag blev helt rasande faktiskt. Och jag brukar inte... Jag brukar hålla mig, jag brukar skriva kommentaren och sen ta bort den. Mm -hmm. men nu, alltså, alltså inte publicera den, utan, mm. men nu gjorde jag det. Mm. Och så, så skrev jag så här, att jag tyckte att det var väldigt trist att, att man uppmanar folk att bunkra. För han skrev mer eller mindre, ah, nu är det bara att köpa, om ett halvår så kommer vi kunna sälja den med värsta profiten. Och, och och jag, tycker att, jag tycker att det är så jädra dumt. För att rör finns det ju så att det räcker till alla där ute. Mm. Men inte om några få ska köpa upp och sen göra profit på det. Nej. Alltså, Lika, likväl som man såg med ansjovisburkarna som inte man fick till jul. Och folk bara, 400 spänn liksom för burkansjovis. Eller som nu, som det har varit nu, hela den här passdebatten. Ja. Att folk säljer tider till folk som, för, för att äh, kunna gå och göra ett nytt pass. Ja. Nu har de ju ändrat det så att man inte kan det. Förstår du? Ja. Nej, men det är den här psykologin, att, att det är en sak att, att köpa på sig lite grann som man har till sig, till, till sig själv, att, att eh, kunna säkra sin egen tillgång, vilket psykologiskt sett alltid slår över i för mycket. Du köper inte lagom mycket bunkrar toalettpapper utan Nej. du köper ju för mycket. Amen. Men det du säger är ju intressant att det är en sak, men om man sen tar det vidare, om ja, jag köper på mig tio gånger så mycket mot vad jag egentligen behöver för att kunna profitera ja. på andra Nej, men jag som jag skrev inte det. Har gjort det. Prof, ja. Profit will kill humanity, skrev jag. <laughs> eh, och eh, så, så blev han lite ledsen på mig och skrev så här, ah, jag, jag säger bara vad de har sagt. så Nej, du sa ju faktiskt att folk skulle, du uppmanade att folk skulle börja bunkra mm. och sälja för profit. Mm. Då tog han bort posten. Ja Ja, men, men i min värld, så har mm. jag sagt det, så det finns ju inget osexigare än giriga människor. Ja, Nej, men så är det lite Så säger jag punkter där för min del. Ja, ja men precis. Ja, men vi har väl alltid ett drag av det där i oss. Men just det här med att, att när man har någonting som man tror sig behöva, Ja, så, och, för det är och, och, ju ingen rörbrist där ute. Det finns ju mycket rör som helst. Jo, men det var ju samma som, som toalettpapper. Det var ju aldrig risk för att det skulle bli en brist. Men när folk köper på sig så blir det ju en brist. Jo, men det är också ja. ett väldigt bra sätt att driva upp marknaden, priserna på saker ja. och ting såklart. Ja. ja, ja, i vilket fall så är det så här att, att <gör> <gör> det här kommer att bli en intressant diskussion. Hör ni? Ja. Men så, börjar få tag i rör. Och grejen var så här att, att en av orsakerna också att det blev panik var att den här fabriken i Kina eh, snack om att det brunnet och ja, Nu kunde man inte köpa. Så när då kranen från Ryssland reds åt och Kinarören inte kunde komma. Då fanns ju bara en fabrik i Slovakien då. Mm. JJ som kunde leverera. Och det var ju det som bidrog till det hela. Men sen visade det sig att Shuguang är snart igång igen. Har jag mm. hört. Mm. Plus att det finns lite två stycken lite mindre fabriker i, i Kina. Som heter Pi Svein och Linlai Som också gör rör. Mm -hmm. Som bland annat Tube Amp Doctor köper ifrån, vad jag har förstått. Ja, precis. Och Tube ja. Amp Doctor, jag vet inte om ni som lyssnar känner till dem, men det är väl ett tyskt bolag? Mm, precis. Eh, och det de gör eh, är att de köper ju upp massa rör och sen så gradar de dem. Alltså de ja. går igenom och gör den här ytterligare kontrollen. Det är som Grow Tube som ensa gjorde som ja, pionjärer. Eh, exakt. Liksom. Ja. Så att vill man köpa rör som man verkligen vet, eh, för det kan ju ibland vara ett lotteri, mm. Då ska man köpa dem av Tube Bump Doctor eller liknande. Men ja. vi säger Tube Bump Doctor. Ja. Nej, men så, så att där, det, där vi är nu och det här när det är sen, så kan det säkert hända att det hänt massa andra grejer utöver det här. Där vi pratar, det här är en liten ögonblick. Ja men det går fort gör, i hockey som ja, vi säger. När vi gör podden. Så att med, så först, så det verkar som att det var lite grann så här en... en, en Escare helt enkelt. Så att nu kommer vi kunna köpa rör från Ryssland, om än lite dyrare. Chuguan-fabriken i Kina är snart igång. Och det finns andra små fabriker, plus JJ, som kan leverera rör. Så att, ja. liksom, ryktet om rörtillverkarnas död var lite överdrivet. Ja, men mm. precis. Och sen så är det ju så att England har ju varit en stor tillverkare, men eh, man kanske ska gå lite meta då och säga så här, varför finns det inte fler tillverkare av rör längre? Mm. Eh, och jag kan inte annat än när vi sitter och pratar här nu, det här var absolut ingenting jag hade planerat att ta upp, men mm. det här med otik Etik och moral i mm. ämnet. Mm -hmm. Ska man köpa rör från Ryssland just nu mm. till exempel? Ska man köpa rör överhuvudtaget? För anledningen till att det inte finns fler rörtillverkare i världen är ju att det inte är så jättebra för miljön att tillverka rör rör Nej, och sen kan man ju <hör> fråga sig att går det ju tillverka rör på ett miljömedvetet sätt? Ja, men det är en, det är en jättebra precis, fråga tycker precis. jag. Att, och, och en sån här kris mm. skulle ju verkligen kunna, kunna pusha det. Mm. Men jag tycker det vi har sett i alla fall Mm. Det kan ju pågå i bakgrunden, det vet vi ju inte. Mm. För att det, jag har sett väldigt få innovationer när det kommer på det här området faktiskt. Ja. Men det som händer nu, det är ju mer så här att man ser framför sig så här Indiana Jones, typ, som går och drar av så här lakan, dammiga lakan på gamla maskiner. Bara Nu ska vi börja röra rör igen. Det är det, <laughs> mer det man har fått ja, jo, och, och, känslan av. Ja. Alltså... Vi vill jag göra några kommentarer här. Till att börja med så det här med att, att vi som precis som du var inne på, jublar. Ja, men vi kan få tag i ryska rör. Borde egentligen vara så här. Men vänta lite grann, vill vi köpa ryska rör? Ja, men lite så. Ja. Vi, ska ja. gå, vi, ska vi, gå vi ska inte vara så politiska Nej. i den här podden. Nej, precis. Vi är inte men men det, det, det tål att tänka. Ja, den här ryggmärgsreflexen av att ja, vi klarar oss, är kanske fel ryggmärgsreflex. Mm. Eller, åh vad synd är om oss, vi få inga rör. Ja. Eh, lite fel fokus. Mm. Ja. Ja. Nej, men, och sen är det här som vi, som att... Att rörteknologin är ju, det är egentligen bara vitarister vi och sen så är det hifi-nördarna. Det är vi, vi är mm. de enda som, som köper rör regelbundet. Och menar, om, man kan, om man kollar på globalt perspektiv så är det, dessa två marknader är ju extremt nischade. Och right, ganska yeah. små, även om vi tycker att det finns rörförstärkare överallt. och det säljs ju hundratals. Men ja. in, inte om du jämför med kylskåp, mobiltelefoner och, mobil, mobiltelefon och all annan teknologi. Man kan jämföra med en iPhone ungefär som vi tycker varenda kotte har en iPhone. Mm -hmm. De är inte ens 10% av marknaden. Nej. Så att, äh, men så att man, måste, man blir lite hemmablind i hela. Men, men det här med rörförstärkare är ju en hjärtegrej och äh, jag undrar egentligen det här, precis som du säger, det här kan ju faktiskt sätta fokus på sättet man tillverkar rör. Det kanske är så här att, jag menar, om man kollar på var rörförstärkare säljs och vilka som använder det, så är det ju oftast västvärlden. Mm. Och tyvärr ofta medelålders vita män. <laughs> ja. som, som har det ganska bra ställt. Så det kanske är... Så här att den här, liksom, det här är bara liksom en liten, liten så här spaning och in, inkastning. Så här. Det kanske är så här, och nu vet jag att många etister kommer skrika höga skyr dum i huvudet, men det kan vara så här att vi kanske ska se över hur... Alltså, jag vill gärna att det fortsätter görs rör, men det kanske är så att de måste göras på ett miljömedvetet sätt. Och man kan inte lita på att det är de här, inom citationstecken, lite fattigare länderna som gör det med gammal teknologi, utan man kanske måste lägga den här tillverkningen den kan ju ligga var som helst, men den kanske var en tillverkning som måste leva upp till de här fortsatta gröna tänket. Ja, jo, men, precis. För det, det, jag jobbar ju med, med, med de här frågorna i andra forum. Eh, och det är ju så att man pratar om det här Kodak moment. Mm. Eh, i, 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 den, I den världen jag jobbar i, Kodak moment, det var ju det här med att Kodak, de hade alla möjligheter att göra en digital kamera, men de struntade i det. För att mm. de, äh, vi kör på som vanligt. Det är, mm. bara, det är bara en... Vad var det jag sa? Eh, att internet var en fluga-fluga. Eh, eh, jo men, alltså, De missade det där och därför mm. kallas det här begreppet åt Kodak moment. Mm. Och vi står lite där också för att de företag som kommer missa på det här med hållbarhet. Mm. För det kommer, det, det kommer så hårda lagar nu så att det är få som kommer att överleva om man inte tänker på det här. Mm. Eh, kommer ju dö ut, tyvärr. Mm. Eh, men men det, det är också en annan fråga, tycker jag. Däremot det här med liksom, ljudidealteknik och sen saker. Och mm. eh, vi ska ju dyka in i ett avsnitt längre fram där vi behöver göra mycket, mycket, mycket mer research. Och det är det här med pluggar och simuleringar. Och vi har sagt ja. att vi ska göra det. Mm. Vi är ju inte i den världen, så att vi måste liksom planera det. Men det kommer. Ja, det, för kan... att det, det, det är dit nya gitarrister, ja. nya generationen, mm. de använder ju datorn. Liksom. Ja. Och det där är en väldigt, tyvärr för mig och Fredrik en, en hög tröskel. Men vi ska, vi lovar att vi Absolut. ska. Absolut, vi är där och lite. Ja. Mm. För det hänger ihop med den här diskussionen. Liksom, för att Jag tror det är så här att om du än en gång kollar på demografin av, av personer som köper rörförstärkare. Så är det, vi blir äldre och äldre. Precis på samma sätt som går man på gitarrmässor. Så ser man äldre och äldre medelålders män. Tyvärr väldigt lite kvinnor, tyvärr väldigt lite unga människor. Mm. Sen finns det unga metallsnubbar och unga unggitarrister förstås som, som älskar rörförstärkare. Men jag tror vi obönhörligt går mot en utveckling där rörförstärkare kommer att bli ett, inte mainstream, ja, utan men, det kommer puttas åt sidan. Och, och, och det jag inte har sett i alla fall, och vi har inte sett allt såklart, även om vi är ute och dippar tårna överallt, det är väl det här med Alltså när transistorn kom, som mm. var ju helt revolutionerande, någonting som är mycket stabilare, mindre, alltså mindre material, allting liksom, mm. lättare och, och ja, med allt tickar ju. Mm. Men det var precis det den tickade. Den tickade ju inte de här eh, ljudkvalitetsgrejerna, för det var inte Nej. det den var till för. Eh, och eh, jag kommer ihåg när jag läste den här intervjun med Paul Rivera, när han jobbade på Fender, Fender, när Marshall började bli poppis med 100 watt så hade de bara gått till ingenjören och bara gör den en starkare. Mm. Och han bara, ja men nu handlar till mer watt liksom. mm. Men han sket ju hur lät. Och de, de starkarna på den tiden lät alltså inge, inget bra alls. Nej. Och när Paul Rivera kom in så började han titta på liksom så här, ja men vänta nu den här låter ju jättehårt och inge, det, är liksom, det här vill man ju inte spela på. Mm. Nej men den är stark liksom. mm. Mm. Och jag menar att om man går in i den här nya teknologin nu, där faktiskt allt är möjligt. Mm. Och titta på, men hur kan vi få till det här, liksom, men med icke-rör då? Mm. Det måste ju bara gå. <gör> alltså, ja. det, jag, jag, skulle, det, jag blir helt... Uh, förvånande om du inte skulle gå. Sen, sen tror jag en annan del i det hela också. Jag tror också det här med att det har med referens att göra. För att när då transistorteknologin kom så ställde man ju en transistorstärkare jämt en rörförstärkare. Och användningsområdet var fortfarande spela starkt på scen. Mm. Så att, och, och ställer man då dem jämte varandra så, så, ha, så märker man skillnaden om man inte gör en väldigt bra transistorstärkare. Men de referenserna har vi inte idag. För att vi, alltså, folk står inte på en scen med en stack och jämför det med, med sin, med sin digitala burket och du sitter med hörlurar hemma. Det är sant. Så, så att redan nu så har ju den här referensen... Där den digitala att, nästan alltid låter bättre. Ja, men precis. Därför att du kan inte micka upp en gammal rörstärk och, och rörstärkens tillämpning funkar inte där. Så att, att säga, så jämförelsen mellan transistor och rör är lite orättvis därför att den, den gäller inte idag. Utan det är snarare så att rörstärken är är inte tillämpbar för många. Mm. Men det som du säger, att, att den digitala teknologin är ju, är ju i princip där. Liksom. Om, om, du, om du lyssnar på en plugg idag och jämför det med en uppmickad rörstark och du sitter hemma och gör det, så är det förtvivlande likt. Alltså. Det, ja, mm. men, och vi kommer ju in ja, på vi ska veckans inte... pryl här ja. också. Men mm. jag tänker mig att när jag höll på med... Eh, för, för, jag ska backa lite. Det här med, med rör också och skillnaden på dem hit och dit. Det är ju inte, i min erfarenhet säger att det inte är alla kretsar heller där det spelar lika mycket roll. Mm. Vad det är för rör och sen saker. Och den här, här rörpedalen vi snackade om för någon vecka sedan eller två. är jo, ju typ jag, exempel på det här. Liksom. Ja, men jag ja. tänker när jag höll på med den här week train, eran med Ken Fisher och Comet och det här. Mm. Där gjorde du ju verkligen, verkligen stor skillnad. Mm. Men grejen är att jag blev helt galen på det. för att Ja, ivrig som man är. Jag kastade mig ut på Ebay då på den tiden. Eh, köpte massa rör. Liksom. Vissa mm. grejer var bara kass. Vissa, mm. vissa funkade skitbra. Men då mm. kunde man fortfarande köpa rör liksom för mm. några euro styck. New liksom. Old Stock snackar om alltså. Ja, eller mm. mindre bättre begagnade. Liksom. Mm. Förstegsrör kan man ju med fördel köpa begagnade. De slits ju inte liksom lika mycket. Mm. Men eh, jag köpt, köpte massor. Och problemet var ju att Ja men okej, okay. jag byter v 1 då, som är den som oftast gör mycket skillnad. Ja, mm. ah, vad händer här nu? Det har varit lite mjukare. Den där har ah, varit lite piggare. Man kan okay, jag ta nästa rör och så, så är man inne i det. Alltså kombinationerna som går att få är helt sjuka. Ja, ja. Så att det var ju när vi till exempel byggde in så bara, nej, vi ska bara ha nya rör. Och det är så som många bygger idag, Benson också, de bara, nej, ja. men vi bygger för nya rör. Liksom. Ja. Det är, eh, och då ska man väl kanske då, på temat här då, de här byggena som vi pratar om, Eh, vad är deras take på en annan lösning då till exempel? Mm. Eh, och där kan jag prata med Lance Keltner som folk kanske har sett på, på YouTube. Han är en mm. sån här som testar prylar, han var tidig med det. Mm. Eh, han har ju det här Smart Bell märket som han gör med. Det är väl Lee Jackson och de här, alltså mm. det är riktiga Precis. tunga mm. gubbar bakom. Eh, och de gör ju en solid state-förstärkare som jag har inte testat den. Eh, mm. Däremot så testade jag hans den här Wreck, vad hette den då? De hade ju en... en oh, det kommer jag inte ihåg. Eh, den var också riktigt bra faktiskt. Mm. De tog, eh, innan han gjorde den Smartbell så hade han Retro Wreck, hette mm. den. Mm. Ja, det är riktigt, men... riktigt bra faktiskt. <här> ja. Och då är det liksom kunniga, alltså folk som är bra på ljud, som går in och bygger någonting. Ja. Och inte, och inte minst Björn Hjul och alla de här. Ja, ja, ja. absolut. För fasken. Ja. Den här ja. uh, One Control. Mm. Väntar med spänning på den svarta när den ska komma. Mm. Jag har hört så mycket om den. Så att... men Jag frågar om inte liksom moderna transistorförstärkare är alltså, alltså förstärkarnas tal Alltså den här, förstår du att det här, förstår jag, som, som kommer mitt emellan någonting som inte har... För att rörförstärkarna lever i, i någon form av så här glimmer av nostalgi och allt ja. det här. Och sen så kommer då hela den digitala tekniken som är då framtiden. Hur man än, se, hur man än vill se på det så känns det som att det är så. Så att en, en transistorförstärkare är ju då lite grann som Som, alltså, som lättmjölk. Förstår du vad jag menar? Att det ja. är, det, du kan spela på den och du kan spela på den live och den kan ersätta en rörförstärkare, sort av of. Men det är inte där vi är på väg, utan vi är på väg till ett ställe där där vi inte kommer använda högtalare kanske överhuvudtaget. Och eh, förstärka... Alltså, ja, där förstärka är vi ju redan. Där ja. är vi ju redan, alltså men, för men, de förstå, som förstå. jobbar på proffsnivån. Liksom. Mm, men förstår jag tänker? Att, ja. att en transistorförstärkare löser problemet att det inte rör. Men det löser inte problemet att vi har ett helt annat sätt att använda förstärkare på idag. Nej. Du kan ju kanske köra hörlursutgång och sånt, men Alltså den digitala tekniken möjliggör att du kan göra massvis av saker. Mm. Men egentligen har du samma liksom begränsning i en transistorförstärkare som en rörförstärkare. Mm. Bortsett från att en teknologi som förstärker ljudet inte är gammaldags. Precis. Men den här, tillbaka till den här rörkrisen här lite grann då, mm. som målades upp. Som nu är, inte längre är en kris utan mer ett tillfälle för de som har rör att tjäna mer pengar. <laughs> Sa <laughs> <Så> han bittert. <laughs> ja, men lite Nej, men, så. Ja, men. Liksom, ja. Ja. Lite så. Eh, så är det ju så att eh, den tyvärr då, eh, om man ska säga, försöka hitta något gott i det onda, mm. kommer ju inte spraka den här nyfikenheten att ta fram en bättre lösning. Mm. Eh, så länge det finns. Nej, jag menar alltså, så länge de här, alltså, det har ju med, det, det, så länge du kan köpa rör som inte är svindyra som funkar så kommer ju vår... Och det var inne lite grann på att då kommer man kanske inte betala extra mycket för någonting som är gjort på rätt sätt. Men det där det, det tror jag är en mindset för att vi har ju redan börjar se nu hur det här med bilar och sånt och bara för några år sedan så var det här med elbilar lite liksom grann så här. Ja men det var liksom en liten... Kimik nästan. Ja. Och nu börjar folk tänka på ett helt annat sätt. Och det, det kan ju vara att den här lilla mindseten som, på, som ändras där kommer komma in på rörsidan också. Att man till slut kommer säga att Nej, men vi vill inte köpa de här rören från Kina eller Ryssland. Oavsett politik och krig och sånt. Utan bara för att det är inte miljövänligt. Det kan ju vara att vi hamnar där. Och den nya generationen som kommer när vi medelålders gubbar är borta kanske har ett helt annat synsätt på den typen av moraletik. Ja. Precis. Mm. Jag tror att det är... Det, det, det är väl också samma kategori, eller många som håller på, alltså de här baby boomers. De har får säga Det är mycket stora bilar med motorer och sånt också. Så att det hänger mm. lite grann ihop, där, nostalgin mm. såklart av det gamla. Mm. Men just det här med att, om vi ska gå tillbaka till konceptet som vi hade från början med Ultimate Car Gear, att use your ears. Mm. Så, ja, men jag tycker det ska bli spännande. Jag hoppas att det är fler som Björn Hjul och mm. eh, SmartBell-gänget som verkligen så försöker ja, men liksom blunda för eh, komponentval och försöker skapa någonting nytt utifrån mm. det. Men det är också svårt. Jag menar, det är bara, åh, nu ska man använda den här komponenten. Så bara, oj, den här komponenten har metaller i sig från Kongo som är handelsförbud med. Mm. Så att men det finns ju massor på marknaden. Ja, det är för att man har köpt det av grillan direkt. Mm. Inte så jäkla bra heller. Nej. Så att det, det är ju väldigt svårt det här. Alltså. Ja. Nej, men alltså grejen... Du spelar akustisk mm. gitarr. Nej, det har en mahogny. Skövlar nu. det där inte? Jo, och det, det du säger, det är ju det som är intressant. Vad kommer ske om 10-15 år när vi kommer en ny generation människor som har en helt annan syn på den typen av etik och moral. Hur kommer det påverka våra... Vi kommer kär få en skatt. <laughs> för att få använda våra rör. Ja. Man får det... åka på så här rörfarm. Och så här, här är min Benson-stark. Ja. Men, men för att återgå till att med rör. Det har ju också hänt någonting som, som kom som en liten reaktion på det här. Ja men verkligen. Med ja. Och det är ju... Och som också berör lite grann det vi har snackat om. Det är nämligen så här att gamla, gamla hjältarna Western Electric. Mm. Gick ut och bad få lite input från... Rörmarknaden? Eller man ska det var därför jag fick den här bilden om att de drog bort någon gammalt skynke över någon gammal maskin. För det var det de la upp så här. Ja. Här har vi den här gamla maskinen som ser ut som, ja den kommer ju från typ 30-talet. Ja men precis. Ja men Western Electric är ju, ni som känner till det, kanske ett, ett, ett gammalt företag som var jättetidigt med att utveckla massvis med modern teknologi. De var ju liksom i samarbete med Alexander Graham Bell och ja. var stora med liksom utveckling av telefon, telefoni och kommunikation och även då, var, Egentligen uppfinnare tror jag. För mig till den här typen av Vacuum tube. Elektricitet. Ja, precis. De var väldigt. Och de, de var gigantiska. De hade stora fabriker som var så små städer. Och sånt. Ja. Och sen så, ja, så gick utvecklingen åt andra håll. Och, och liksom asiatisk tillverkning. Men det har alltid funnits en liten del av Western Electric kvar som har gjort rör. Och de har då enbart gjort svindyra rör till hifi-marknaden. Till exempel det här som heter 300B. då, Som är ett, här, ett ganska stort rör. Som ja, kostar typ 7 7000 spänn styck, eller jag vet, 15 000 för ett par. E 300 b ja, alltså Helt sjukt. Och de har inte liksom, de de har har gjort och de har haft tillverkning i USA. Och därav priset och nischmarknaden till marknad som inte är så känslig för höga priser. Eh, till skillnad från gitarrister. Men de har gått ut med ett, en förfrågan. Och det här ska jag göra en shout-out till. De har också gått ut med ett formulär. Där man kan fylla i sin e mailadress och sen fylla i vad skulle ni vilja se för rör. Vad är det för någonting? Är det musiker, hifi-nörd? Vad för typ av rör vill du Precis, se? Precis, det var en lista med typ alla de vanliga ja. rörförstärka-rören där. Och vad prioriterar du? Pris, kvalitet och så vidare, eller allting. Och, och, så de har ju lagt ut en liten trevare om att, okej, okay, alltså det, de, det de säger är att det kanske finns möjlighet att köpa amerikansktillverkade rör igen. Jo, ja, men det, det hade ju kommit in häromdagen när jag var inne och tittade. Var det var över 16 000. Alltså, att de snackar om att de ska börja göra förstegsrör i alla fall. Mm, mm. Eh, för det var över 40% av de som hade skrivit in ville ha AX7 och AI-rör. AU, AI -rör då, då. Mm. Eh, och AX-rör helt enkelt. Mm. Eh, och sen så skrev de att Appnext eh, då är ju eh, EL84, EL34. 6550 KT88 och sen 6v6 6L6. Ja, Lite konstigt prioritering måste prioritering finnas mer... Jag tycker varenda starkare har 6v6 just nu. Ja, 6v6, 6L6 och EL34 och EL84 är väl kanske de mest vanliga. Ja. Inte så mycket KT77, mm. KT 88 Nej, 6550 KT88. Ja, jag vet inte. Det, det kanske är... Ja, de finns nog lite grann också i hifi-världen och... Ja, det är kanske är därför. Ja, ja, precis. Precis. Men de, de köpte ju tydligen något företag som heter L-Tube 2007. Det, eh, precis. This was made up of some of the Mullard equipment and Philips. Så ah. det var någon liten obskyr då som höll på med det där helt ja. enkelt. Men alltså det, det som hände där med Western Electric är ju kanske just precis det jag snackade om innan. Låt oss säga, alltså, Det kommer aldrig bli lika billigt att köpa ett en, en kvarthet el34 från USA som det är att köpa från Kina antagligen. Men låt oss leka med tanken att det görs på ett, ett sätt som tar hänsyn till alla här miljöregler och sånt. Och att du har en kvalitetsnivå som är i, i paritet med de gamla New Stock-rören. Och, och så vidare. Men att du betalar, låt oss säga Dubbelt så mycket. Ja men man kan det. väl dra en parallell med bensinpriset just nu. Mm. Jag menar om ett rör kostade då 12 spänn och man tyckte det var dyrt så kommer det kosta 22. Mm. Och Speciellt om det görs i USA. Då ja. kanske det kommer att kosta 30 till och med. Ja. Men om det dessutom håller längre och ja, låter ja. bättre så tror jag att det är en egentligen en win-win och att det tillverkas på, på liksom där alla de här reglerna och, och tankarna mm. runt miljö finns med. Precis, men, men det jag sa lite cyniskt där och den här girigheten som jag snackar om. Det är mm. ju så att eh, det var ju... Eh, ja men än en gång, man är i de här forumerna- och de här världen hit och dit, det, var liksom, det finns ju inte en enda musikaffär som inte, eller tillverkare som inte har adresserat att priserna kommer gå upp. Mm. Eh, för att det då blir dyrare med delar. Och det är mm. innan de mm. ens vet att det blir dyrare. Mm. Eh, så att det är också så att folk passar ju på. Mm. Uh, och Har du en business där du liksom köper rör till varje bygger du ska göra, mm. ja, då, det är ju inte så bra. Men de flesta sitter ju på ett lager med grejer hittills så att mm. Det är lite att man passar på också att höja ja. innan man ens vet. Nej, men jag vet och ju att... Priserna. Ja, men jag upp priserna. Komponent och fraktkostnader <hör> har ju liksom gått upp jättemycket tack vare pandemin. Och, in, och även liksom kriget i Ukraina har ju då det, alltså det har fortsatt på något ja. sätt. Och jag är konsument, så jag borde ju inte tycka det som jag tycker egentligen. Men mm. fraktpriser och sånt har börjat komma, komma till den verkligheten och de borde ha egentligen. För att alltså, hela det här med att man kan beställa något och ha det dagen efter och det kostar ingenting att skicka. Det är mm. ju inte bra för någon. Nej. Nej, och sen kan man kolla det här med är ja, och billiga produkter från Asien som inte kostar <coughs> någonting som man bör räkna ut. Hur kan det här gå ihop sig? Det är en annan uh, diskussion. Ja, ja det, men det gör ju uh, inte det. Och det uh, hänger uh, ihop i det här liksom såklart. Att eh, Vill vi då som är rörnördar ha våra rör, då kom, vi kommer vi få betala för dem i framtiden. Så är det ju. Ja, och jag, jag, jag sticker ut hakan och säger så här att om då Western Electric börjar göra de här rören som jag använder i mina förstärkare, men att det kommer kosta Ja, jag vet inte, dubbelt så mycket mot vad det kostar idag. Men det kommer hålla bättre och låta bättre. Så, och vara miljömässigt tillverkat. Jag, varje dag i veckan, jag är på. Alltså. Mm, absolut. Och, och, eh, ja. och vill man göra ett statement redan nu, då köper man j helt enkelt. Ja, Slovakien. Mm. Eller de här kinesiska när de väl kommer igång igen. Då då? Ja, ja, precis. Samtidigt så... Ja. Jag vet inte hur, hur tillverkningen ser ut där, men som sagt då, det här en, är ju... an, en annan grej är ju också att eh, det finns ju en jättestor begagnad marknad med New Stock, som du säger. Det är, ja. Jag pratade med någon för något år sedan som hade en hel lada. Mm. Alltså, en hel, alltså med ett hundratusentals rör. Mm. Eh, så att det finns där ute. Kontentan ja. och hela är att vi får se vad som händer med rörteknologin. Men att det är spännande tider. Jo, men mm. den, den kommer inte försvinna på något sätt. Det kommer bli, bli dyrare. Det är, det är bara att konstatera. Men, okay. men det it's for a good reason. Och det kanske är så att rör, starka rör, starka användare kommer bli en nischmarknad. Som Tradjas eller... <laughs> Man kommer gå på Bra klubbar för att bara höra rörförstärkare i livet. Ja. Här får inga liksom nytillverkade Nej, digitala grejer. När var liten då hade vi rör. Precis. Ja. Ja, det är, vi skrattar men vi får se vad vi landar ja. i där. Ja. Mm. Nej, men, gillar vi rör, kommentera gärna på vår... Men kanske ännu mer intressant. Eh, om vi hoppar över den här digitala modelleringsgrejen, utan det här med transist, alltså mm. den världen. Vad mm. finns det för något bra där ute? Mm. Jag har ju nämnt några, jag eh, tycker Katana till exempel är jävligt bra också ja. i den prisklassen. Eh, ja men PV Bandit och sånt har vi pratat också, men vad ja. finns det någon så här Alltså innovativa, om du mm. förstår. Något mm. nytt som man så här går igång på. Och då menar du inte liksom digitalt, utan kanske alltså ordskol, alltså old fast det inte förstärks av rör? Eller hur tänker du? Ja, precis. Mm. Att förstärkningen no, inte rör... Att det inte är DSP-baserad? Ja, men det spelar mm. egentligen ingen roll. Okay. Jag, tar, jag tar tillbaka. Men alltså mm. en förstärkare med en högtalare. Okej, okay. det är det. Och sen kan det vara vad som helst under Ja, tiden. precis. Ja. Mm. Det, vad finns det där ute? Och vi har sett Milkman och vi har sett... Thomas Blug, denna Blue Box Alltså det finns massa bra ja. lösningar. Men vad finns det mer? Quilter, än de... är inte eller ja, något ja, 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 precis. Mm. Och, och Crates, Lilla Crate Block. Ja. Och... Och, och som sagt var, Björn Juhls varianter. Ja, verkligen. Ja. Men vad finns mm. det mer som ja. vi har missat? Precis. Mm. Uh, hit us up. Yes. Ja, nu går vi till... Ja, men det är skåningen ja. som har sina funderingar. Ja, som ja. vanligt. Ja, här kommer han. Yep. Det finns... Det finns... Ja, men sådär då, då kör vi veckans fölster. Eh, idag ska vi snacka om 50s wiring, eh, en term som tenderar att dyka upp när det snackas om varför gamla gitarrer låter så bra, om de nu eh, gör det. En av egenskaperna som sägs göra till exempel 50-tals-Gibsons så bra är hur volym och tonkontrollerna är kopplade. Och då det kan vara rätt svårt att till exempel byta ut trät i din spelans nya Gibson mot gammal Honduras mahogny. Så är det goda nyheter att det inte är lika knepigt att koppla om till just 50s wiring. Oftast, ska sägas. Har du till exempel en 335'a, ja då är det lite mer ett ingrepp. Jag vet av erfarenhet för jag har gjort exakt det här. Och det var otroligt mycket ångest. Det kan jag lägga upp en bild på. Um, alltså sen tror jag att många nya Gibsons, om vi nu fastnar lite, men vi håller oss till Gibsons här en, en liten stund. Uh, jag tror att många nya Gibsons faktiskt kommer med den här typen av koppling nu för tiden. Uh, men så har det inte alltid varit och jag tror inte att alla gör det nu heller. Så... Uh, Ja, lite ryggen fri där. Och sen, det är ju inte, inte bara Gibsons. De flesta gitarrer som har liksom en volym och tonkontroll kan på något sätt kopplas åt det här hållet. Jag har till exempel det på min tele. Jag har det på alla mina gitarrer förresten. En någon slags variant på den här 50s Wiring-kopplingen. På alla utom Gretchen. Och Gretchen. Min Gretchen har en sån här ton Switch istället. Så det är en, och en mastervolym och så alltså. Det är en helt annan grej där. Men alla andra gitarrer. Alltså motsatsen då till, till det här 50s wiring är då det som kallas för modern wiring. Så jag tänkte att vi skulle liksom lite snabbt gå igenom vad skillnaden är här då. 50s wiring då, då har man tonkontrollen kopplad på volymputtens utgång. Kan man säga lite enkelt. Inte för att jag är någon expert så att jag så här ska hålla det enkelt. Utan jag håller det enkelt även för mig här. Men jag, jag tycker att det här gör det vettigt, liksom. man förstår det lite mer. Modern wiring då har tonkontrollen kopplad på volympotens ingång istället för utgång. Och vad betyder då, vad blir skillnaden? Alltså det som kännetecknar 50s wiring är att man behåller mer topp när man rullar av på volymkontrollen. Lite tappar man, men det känns liksom på något sätt naturligt det tappet. Eller så har man lärt sig att det känns naturligt. Men det känns följsamt, liksom. det känns som att man tappar lagom mycket om man får säga så. Sen är det ju det också då att man kan tappa lite, lite volym när man rullar av på tonkontrollen. Och det är väl då nackdelen kan, kan man tycka på, på 50s Wiring. Att rullar du av tonen lite så får man ett litet, litet volymtapp. Men alltså, jag tycker inte att det gör någonting. Sen är jag inte så himla mycket att rulla på tonkontrollen heller. Men det kan ju påverka tonen ganska mycket. Vilket gör att jag tycker inte det gör någonting om man tappar lite volym där också. Det tar jag gärna i, i utbyte mot det mer följsamma liksom, tappet i topp på volymkontrollen. Eh, och sen är det också det man brukar snacka om att, att de blir interaktiva kontrollerna. Alltså, säg att man drar ner på volymen lite. Eh, och sen så drar man ner på tonen, då, då händer det... Ja, det blir en annan grej att dra ner på tonen när volymen är ner en bit jämfört med om volymen är på fullt. Ja, man lirar med dem ihop liksom. Men jag ska inte snacka för mycket om det här för att jag är som sagt jag är ganska dålig på att använda tonkontrollen. Det enda jag använder tonkontrollen är typ eh, ibland att på en stallmick rulla av ett par hack bara för att jag tycker att det kan, ja, det kan hjälpa till att inte bli så himla vass. Eh, men, men jag måste utforska det här mer, så det ska jag säga. Modern wiring då istället då, den andra varianten. Det finns såklart fler varianter här också. Men det här är väl de två huvudsakliga. Modern wiring istället då, där tonkontrollen är kopplad på volympotens ingång. Fördelen här är att man tappar ingen volym när man rullar av på tonkontrollen. Ja, där slutade typ. Däremot så tappar man ganska mycket topp när man rullar av på volymkontrollen. Och... Jag har haft gitarrer som har kommit med modern wiring. Från Gibson till exempel. Eh, och jag har tyckt att det har varit oanvändbart att använda tonkontrollen Eller inte tonkontrollen, förlåt mig. Volymkontrollen på sådana gitarrer. Alltså det blir så himla mörkt direkt när man rullar av på volymen. Och jag är väl, jag och Fredrik och Uffe. En av grejerna som förenar oss är att vi gillar mycket topp. Eh, det behöver inte vara vast men det ska vara mycket topp. Och alltså det dör på en sån här koppling när man rullar av lite. Då får man ha allt på fullt hela tiden. Då, då är det en annan sak. Eh, jag tänker då att det här kanske kan vara bra för eh, om, man lirar liksom, om man lirar mer high end grejer. Då kanske man inte jobbar så mycket med volymkontrollen ändå. Eh, men så kanske det ja, kan vara gött att, att ha ett mer, en mer följsam tonkontroll då, istället som inte påverkar volymen någonting. Eh, man skulle såklart på en modern wire kunna kompensera med en sån här treble bleed-koppling. Eh, men jag tycker personligen att 50 Wiring är... Jag föredrar det före Treble bleed. Jag kan tycka att... Nu finns det ju, Treble Bleed finns ju massa olika varianter, vilka värden man ska ha på dem och sånt där. Det får man utforska mer och det är väl ett annat avsnitt också. Men jag kan tycka att när man rullar av på en gitarr med Treble bleed så kan det bli lite, alltså man behåller ju topp då, men att det kan bli lite, lite tunt nästan. Jag, vet inte, jag gillar liksom den här mängden topp som man tappar lite när man rullar av volymen på en gitarr med 50s wiring. Men jag måste utforska Treble bleed lite mer för det var ganska länge sedan jag hade någon nu. Sen kan man såklart köra 50s wiring plus tre Treble Bleed också. Men ja, som sagt, det finns massa olika varianter. Det brukas ju också säga att 50s wiring. Även påverka när alla kontrollerna är uppförridna. Alltså inte bara när man jobbar med volym och tonkontrollen Utan även hur det i grunden är. Jag tror det är någonting med att. Ja, I och med att man på 50-swiring då har tonkontrollen på utgången på botten Och micken är kopplad då till ingången. Det är den ju alltid. Men, så, så sitter inte tonkontrollen och micken ihop. Och då får man, jag tror det är det som är grejen. Att man får lite, alltså det blir lite mer punch, lite piggare, kanske lite mer topp hela tiden. Jämfört med en modern wiring då. Um, alltså jag tycker att jag upplevt det här. För när jag har till exempel då kopplat om gitarrer från som har varit, haft någon slags annan modern wiring eller någonting till 50s. Så tycker jag att det har varit lite piggare efteråt. Men det är svårt att AB det här. Eh, framförallt, alltså, det, oftast tar det en liten stund att göra det här så det är inte, det är inte alltid man kommer ihåg exakt. Det kan vara lite placebo också. Eh, jag tycker framförallt i alla fall att, att skillnaden är hur man jobbar med volymkontrollen när man går över till 50 wiring eh, Sen är ju frågan varför gick man ens över till det här modern wiring då? För att ja, tonkontrollen kanske inte är den allra, allra viktigaste för många. Utan det, känns ju, det känns ju som att de flesta föredrar verkligen 50-swiring. Eh, jo, men alltså jag, jag minns någonstans bak i huvudet att jag har läst eh, att om man tittar på hur man löder puttarna eh, i en, i en säg Gibson-gitarr. Eh, det är ju ofta att man har en av de här kopplingspunkterna på putten en av de tre som finns, eh, som jordar mot eh, puttens kropp, säger man väl, eller huset liksom. Och när man gick över till den här modern wiring då, då, då kan man löda alla sådana här portar på samma vis. Eh, alltså samma öra på alla potar- ska jordas mot samma. Eh, ja, samma öra ska jordas mot eh, huset på putten helt enkelt. Eh, Medan om man kopplar 50 Wiring- då, är det, då, då får man ha två olika varianter på potterna Antagligen tyckte de att det var enkelt då att sätta någon gubbe eller några gubbar och en gumma kanske. Och löda eh, potar bara. Och då var det samma öra som skulle jordas mot kroppen hela tiden. Ja, så kan det vara i alla fall varför man gick över till det. Men eh, för mig i alla fall så är det 50s wiring for president. Vad säger ni då? Eh, föredrar ni 50s wiring? Är det någon som gillar modern wiring? Är det någon helt annan wiring som gäller kanske som inte jag har snackat om här? Eller är det skitsamma med det här med wiring och att man ska spela istället? Och inte tänka så mycket på hur trådarna går in i gitarren. Ja, ni kan väl skriva av er på Facebook, Instagram, YouTube om man känner för det. Så hörs vi i kommentarsfälten och så hörs vi nästa vecka också. Hej då på er! Ja, fri Tack så mycket! Det här är någonting som jag har, alltså inte meckat så mycket med, alltså gått in i så mycket med, men som jag ändå liksom var berört. Vet du vilka gitarrer du har 50 svaring på? Jag har inte helt hundra, men jag är eh, min och jag har SG'n är ganska säker på, sen vet jag faktiskt inte. Nej. Det, alltså Grejen är så här att jag har aldrig riktigt gått in i det här med wiring. Och finns det 50s wiring för gitarrer? Eller för gitarrer också. Jag menar <laughs> <gör det>, <laughs> felsägning. Jag menar för, för Fender. Ja, alltså, Fölster sa ju ja. att det. Att man kan ha 50s wiring. För jag tror det handlar om var du placerar eh, tonpotten. Jo, absolut. Ja, absolut. Om nu det är själva liksom, eh, Instrumentet eller själva definitionen av 50s wiring. Men, eh, jag föredrar mm, 50s wiring. Mm. Eh, jag hör skillnaden. Och det är framförallt i toppen. Mm. Jag tycker att precis som det beskrivs att interaktionen blir, blir mer användbar. Mm. Den kan på viss, i vissa mikrofoner bli mer drastisk, men, men mm. som Felser säger det också faktiskt fortfarande mer användbar. Jag upplever att jag får lite mera connection med instrumentet genom 50 Swire. Mm jag upplever att, att det här sättet att tänka med volym och framförallt och tonkontrollen är tyvärr lite old school, om du förstår vad jag menar. Det känns som att, att, jag vet inte man ska inte säga så att nya generationen inte bryr sig om det, men, men lite det här med att jobba med volym Uh, är ju relativt etablerat. Uh, mm. Men det här med att jobba med ton. Alltså det här med woman tone och som Clapton gjorde. Att, att, och väldigt många gjorde med de här gamla Gibson-instrumenten. Att jobba med tonkontrollen och inte alltid bara ha den på järnet. Det är som en liten glömd konst på något sätt. Jo, fast den glömda komst, kon, konsten, konsten kanske kommer med att de som var faktiskt kända för att jobba mycket på det sättet hade 50 Ja så att det, det kan ju vara det också. Att, mm. att generationen sen som köpte en gitarr på 60-talet mm. eller 70-talet bara, fan det låter ju muggigt när jag gör likadant. För det tycker jag det gör. Mm. Jag, jag tycker att det låter som att lägga handen över munnen eller lägga en matta över förstärkaren ibland. Mm. Att det blir liksom lite muggigt. Mm. Men, men poängen som man säger först är ju det här med att, med 50s Wiring, och gör man som vi gör, som vi snackar om också, att man jobbar lite grann med volymen för att Jobba med volymkontrollen på gitarr för att då ändra gainnivå och lite grann sånt. Mm. Jag gillar ju i och för sig det här med bleed caps. Att det inte tar bort så mycket diskant men att man sänker gainen. Men jag ska också vilja erkänna att när man kör med de här gitarrerna jag har med 50s wiring och paffar dra ner volymen och det inte blir muffligt, men att det blir en liten beslöj... Alltså, alltså diskanten blir lite mer beslöjad, så att säga, om mm. du kommer ner på 6, 7, 8 på volymratten. Mm. Men, men du behåller fortfarande, alltså du sänker gainen och du beslöjar tonen lite grann. Men att det inte blir den här dova, enstängda grejen. Nej, men precis. Och, och, och dovt kanske man vill ha. Men, och det här är så svårt att förklara också. Men för, för mig då, så tycker jag, framförallt så tycker jag det här, jag är ju väldigt känslig över eh, alltså interaktionen, hur snabb snabbt mm. när den reagerar. Mm. Jag tycker 50s Wiring känns snabbare. Mm. Men det är nog för att den behåller diskanten mera. Att mm. diskanten, det är den som liksom blir rapp på något sätt. Basen mm. blir lite långsammare. Mm. Men framförallt när att, att på en... En gitarr med s wiring och bra För Det är en kombination där också. 50 s wiring är ju inte lösningen på allt såklart. Nej. Och det finns vissa mickar som låter bättre med traditionell. Mm. Testa ifrån. fram, det är ju inte särskilt svårt att prova. Nej. Men eh, det är strängseparationen som jag tycker är bättre i 50 s wiring. Mm. Med de mikrofonerna jag har, ska jag säga. Än traditionell. För att när man drar ner med traditionell, det blir lika runt. Mm. Men traditionell tappar. Bara strängseparationer tycker jag. Ja, Det är någonting som händer där med, med, med hur, hur liksom, så att, framförallt i skanten rullas av. Liksom. Ja, men, i, mm. I min hjärna så är det väl att man liksom skjuter in dovhet istället för att skjuta in lite mer brill och sen lägga på dovhet. Mm. Alltså grejen är att när man har tonkontrollen för och efter så är det lite grann som att pre-eco eller post-eq. det är Hur en EQ reagerar. Ja. Ja. Men sen också har man det här med tonkontrollen som man nämner fölster också. Och det är, vi gjorde ett experiment här där man... Nu ska jag se om jag tänker rätt. Om man sänker då... Om man tar till exempel halsmicken och sänker tonkontrollen till två. Mm. Då borde jag vara totalt igenmuddigt. Mm. Och sen sänker volymen till åtta. Mm. Och helt plötsligt så... Öppnar den upp. Öppnar upp. Mm. Det är magi och liksom jättekonstigt. Mm. Alltså mot ma vad man har. Framförallt på gamla P90-gitarrer. Ja. Ja. Men liksom, det tycker jag är fantastiskt. Därför att du har ju, helt plötsligt så börjar tonkontrollen få ett eget liv. Ja, men det var som att, i all, alla all fall på min 55a är ju som att man flyttar midden helt plötsligt. Ja. Alltså, det, det blir som ett ja, helt annat. Ja, Det låter ungefär som om du skulle dra ner till 8 på volymen fast när du då ställer tonkontrollen på två så får du en shift på något sätt i midden. Ja. Att det är någonting som tonkontrollen ja. gör och inte bara, alltså det är inte bara att, okej, okay, sänker du tonkontrollen så blir det min <coughs> mindre diskant. Som den skulle du, så, det skulle du inte kunna få med en Nej, precis, utan då skulle det vara tvärtjockt. Ja. Ja. Ingen diskant kvar Nej. alls. Så att det, det är det här organiska, det interaktiva mm. med en 50's wiring som gör att vill man ge sig in och liksom hitta de här liksom olika färgerna med bara ton och glimkontroll så mm. är Fisters det man måste ha. Ja, men Det är värt att testa och mm. som vanligt det finns inget rätt och fel. Det finns, jag vet att på, på vår webbsida, mm. alltså allt <laughs> som är som ett museum nu, för det är, bara gamla, det är jättegamla artiklar, men där ligger ju Ken Fishers, de här mm. Krönikan som han hade. Mm. Och där finns det ett avsnitt, eller en krönika, där han eh, delar med sig av någon sån här multiviring-grej. Mm. Som man kan titta på också, för det mm. finns massa sådana smarta grejer. Mm. Sen så tycker jag, och jag förstår egentligen inte att inte fler gör det. Och jag har ju faktiskt nu, jag har en gitarr med dig på. Som, eh, jag har en gammal, eh, eh, Dan Electro, vad heter den, Silver Tone, heter den mm. 59. Dan Electro va? Ja, men heter det inte Sil Silver Vad fan heter det? Ja, men det är väl en katalog Det är samma ja, gitarr ja. fast den har ett annat namn. Eh, en en slidegura. Men en sån här Variatone, alltså du vet så med olika lägen. Och som Asher kör också. Som Asher kör precis. Och gamla... 355 er ja, eh, Det är ju jäkligt bra. Och plus att... Visst pratade du om Ja, men du pratade om ju den här killen som sålde sådana här tonkontroller med Q-värde och sånt. Mm. Ja, eller? ja, precis. Så att det finns ju massa andra varianter också. Terry McInturf. Ja, men, men, ja, men ja. exakt. Och han exakt. säljer dem som man... Ja, ska, vi måste testa den. Vi måste testa ja. den. Ja. Mm. Men eh, eh, prova att löda om 50s Wiring. Mm. På, Framförallt skulle jag säga en Les Paul-aktig gitarr. Med två handbackers. Ja. Och gärna då kanske någon med lite lägre utsignal. Alltså paff mickar. Ja, micar. precis. Mm. Jag tror att man, man får fler... En större palett då, mm. helt enkelt. Mm. Men, ja, I like it. Ja, testa. Absolut. Mm. Mm. Och, och, och också skulle jag säga så här, för, för er som inte vill hålla på med det. Det finns ju ofta så här färdiga harness att köpa också nu för tiden. Man kan liksom... Mm. Jag vet att Monty hade, har ju ett jättefint sätt man kan köpa ja. och sätta in. Med, ja. med, för det, det är en annan grej också här med värden på puttar Ska det vara 250, eller mm. 500 eller en meg och sådana grejer. Men mm. det där, ja, testa med det ni har först och bara flytta runt lite kablar. Mm. Starkt rekommenderat. Yes, är det dags för veckans The week pril. of the pryl. <laughs> Den kommer här. Veckans pryl. Ja, Fredrik. Det, det är ju någonting som, som du har gått lite djupare in än jag. Men jag har testat också. Ja, men, men vi har ja. börjat. Vi, mm. alltså, vi, vi, veckans pryl är Walrus Audio eh, som gör en AMP och cab sim pedal mm. Som heter ACS1. Mm. Som är deras den här MACO Series. Mm. Eh, och eh, man kan väl säga att liksom, det här är ju ingen ny grej på marknaden. Så där, alltså fenomenet Idrium då till exempel mm. eh, för Strimon kom mm. ju som slog igenom yes. som man ser sitter på varje bord. Eh, varför? Eh, och fenomenet tycker jag liksom så här. Man har ett pedalbord och så har du som Idrium eller en sån här eh, eh, ASC1. Skitsvårt att mm. säga tycker jag. Mm. Eh, Walrus då på ditt bord. så du kan ju liksom inte använda den om du kör in i stärkaren. Mm. Det är inte det den är till för. Utan du använder den ju för att koppla rakt in i PA-systemet. Eller ska, i datorn. Den ska vara förstärkaren så att säga. Ja men precis. Mm. Och det är en jättebra backup-grej såklart. Mm. Men det är också en väldigt bra grej som är att, att istället för att mycka upp, Mm. På scenen. Mm. Eller både och. Kanske helst. Mm. Jag vet på det glada 90-talet och början på 2000. När jag spelade mycket ute så körde vi mycket Redbox. Just det. Jukes ja. and Kettner. Yep. Vi brukade hyra PA utav Ola Insulander. Och då hade kom allting färdigt. Så det bara att koppla in. Och han hade fixat och trixat lite med de där. Så att de inte brummade och sådär. Ja. Skitsmidigt. Ja. Alltså, det var ju liksom. Man behövde inte hålla på med massa mickar Man bara kopplade upp. Och det är lätt. Helt okej. Okay, liksom. Så du menar att då splittar man signalen så att en signal går till någon, en sån här pedal då, som Waller's ja. till exempel ut 8 och den andra signalen går till din stärkare helt enkelt. Ja, precis. Så att, du kan, så att, din, så att eh, Front of House eller Mixer-killen kan då ha en signal ut. Ja. Som man kan sätta precis som man vill. Mm. Utan att det blir läck eller blir för starkt på scen. Ja. Och du kan ha din förstärkare som tog på scen. Mm. Eller kanske till och med mycket upp den. Så att du har två signaler som kan blända. Ja, men precis. Jag tittar mm. och på David Henriksson. Shout out till David. Eh, ni som Verkligen. inte har sett honom. Jätteduktig eh, håller Bra lärare också. Mm. Eh, spelar på Stampen. Och eh, vår vän Gunnar skötte ljudet och eh, ha, gjorde precis här. Mm. Eh, och det lät skitbra. Mm. Jag tror att, för att det här att, att slippa att ha för mycket läck. Han körde läk. en dröm då, då, ska Ja, säga. men precis. Just att slippa det här läcket på scenen som blir oftast när vi gitarrister kör starkare och bara kunna själv kontrollera ut. Mm. Det är ju klockrent. Men det, är, det, det är en tillämpning. Nu ska jag prata mm. lite om den här pedalen då, mm. För att vi har ju båda testat den och jag tycker att den är fantastiskt bra. Mm. Vet du vad som är mest fantastiskt med den? Nej, säg. Jag har haft den i några veckor nu. Mm. Jag har aldrig spelat så mycket gitarr som jag har gjort på sista tiden. Nej, nej. Och det är väl det ser du. Det är liksom det bästa betyg någonting jag mm. jag kan få. Jag sitter med hörlurar och det är inte det den är bäst på. Mm. Men den har ett, eh, ett sådär mini hörlurs mm. Som gör att jag håller, håller på att utvärdera pedaler hit och dit. Och och, och sånt. Så jag har spelat otroligt mycket. Och det låter väldigt bra. Det kan mm. du ju hålla med om. Absolut. Absolut. Men det som är coolt med den här då. Det är att den är, eh, det är en stereo. Stereo in, stereo ut. Mm. Det, eh, den har en högtalarutgång. Det tycker jag är bra. Mm. Eh, och den har eh, presets. Mm. Och då ska jag förklara hur det funkar. Den, har också, den är också midi-styrd den här. Ja, just det. Ni vet, jag köper ju inga pedaler idag som inte är midi-styrda. <laughs> du skulle ha hört det. Ditt fem år, ja, jag för fem år sedan skulle ha hört dig nu. Ja, jag vet. Vem men, är den här killen? Ja, men den här, den har då eh, sex stycken kontroller först. Eh, treble, mid och bas. Mm. Eh, och så har den eh, volym, eh, gain mm. och room. Mm -hmm. Och denna room-grejen är ju väldigt bra. Det är ju liksom... Det är ju ett reverb kan man säga, mm. men den är ju, det är ju liksom inte för att skapa liksom ett, något kimmer eller hål eller någonting, Nej. utan det är väldigt subtilt men det, är dels, alltså det lilla som den gör, mm. gör ju att det känns som att man spelar mer rummet. Jag hatar att sitta med hörlurar. Jag får jag får så här panik. Jag kan få panik när jag har en jacka som är för tight som sitter runt armlederna. Och likadant är det med hörlurar. Jag gillar mm. inte att ha hörlurar på mig. Jag blir liksom frånkopplad. Men, men det här med rumsgrejen, det vet jag att också har gjort, att de la till den här därför att folk satt med hörlurar mycket. Ja. Och det blir så torrt och så hårt mm. så att... Du måste ha lite ambiens för att få... Ja, men den här kan ja. du ställa in där mm. och det är bra. Mm. Och, och gain, det vill jag också säga att till skillnad då från andra tillverkare, till exempel Strymon- så har den här väldigt lite gain i sig. Mm. Men, men jag kommer till det. Sen har den två kontroller, den har av och på och sen har den boost. Mm -hmm. Och när du trycker ner eh, boosten då, då eh, om du håller ner den, då funkar då volym och gain på den. Mm. Och så, så har den ju preset som jag sa, så att man kan spara. liksom. Så du kan ställa både gain och volym på boosten? Ja. Okay. Är det in eller ut, eller kan du ställa det också? Vet du? Eh, det vet jag inte, det var en jättebra fråga. Jag tror mm. att det är... Jo, men den gainade ju lite mer, eller hur? vi svarar när vi testar Jag får en känsla av att det ligger innan. Ja, jag den får också här, men Ja. Också den, ja. För i och med att den ska simulera en förstärkare ja. så borde boosten ligga innan förstärkaren. Ja men, jo, men precis, ja. Ja, Men det ja. måste den göra. Så kändes det i alla fall. Ja precis, ja. Mm. exakt. Nej, men, och så har den tre stycken förstärkare. Mm. Den har en Fender Type, mm. alltså den bygger på en deluxe reverb. Den heter då Fullerton. Mm, förstås. <laughs> ja, såklart. Ja. Så har den London, vad kan det vara Uffe? Ja vad kan det vara, det borde ju vara... <laughs> okay, Kanske Holström. en... Ja, precis. <laughs> Nej, men den ska vara då byggd på en 1962 års modell av Blues Breaker. Mm. Och sen har den då den sista. Det här blir som en frågestund här. Mm. Dartford. Vad kan det vara? Dartford låter Vox. Det är Vox det. Precis. Ah, Vox ah, AC30. Ah. Så att det är de tre huvudförstärkartyperna. Mm, mm. Och sen har den då också IR då för, för CABS. Mm. Och då följer det med sex stycken. När man eh, är default. Mm. Eh, och det är liksom såhär Vipper man väljer. Man kan välja tre men så kan man hålla ner eh, eh, boostknappen. Och så tror jag någon av knapparna. Och så kan du välja tre till. Ja, just det. Väldigt, väldigt enkelt att använda mm. i alla fall. Mm. Eh, och då de här cabbarna som följer med. Är ju då eh, Deluxe Cab. 2-rock eh, Creamback. AC30 Blue Cab. Vad eh, ska var kan man mer? Jo, men det var så här... 412 också, var det 412, 410. Eh, mm. Och så en Superverb 410. Ja, super, super verb, tia, ah, men precis. Ah, så, så klassiska ja. sådana presets mm. eh, som följer med. Men mm. du kan också ladda upp egna IR. Mm. Så Coolt. du kan köpa liksom vad du nu vill och ladda upp. Ja. Eh, och du väljer då på vipporna, till exempel då så... Eh, den har tre stycken vippor. En som är då cab, en som är left right. Mm. Eh, eller båda. Och en som är då... Så du kan stärker. köra olika kabinett ja, olika... Ja, men det är det jag ska komma oh, till. Det är det som förlåt, är så coolt. Förlåt. Jag nej, men, nej, men absolut. <laughs> att jag kan då sätta den här vippan i mitten då, som är liksom left right. Om jag sätter den på vänster och så väljer jag en Vox med blue Ooh, speakers. Ah. Då, då, spar, då, då liksom blir det där. Ah. Och sen drar jag över den till höger sidan. Då kan jag sätta en Marshall med eh, 412. Ah, eh, ah. Och det är ganska användbart. Mm. De kan blända med olika karaktärerna i left right. Ja, men verkligen. Och mm. Mm. jag har också sett videos på när folk verkligen testar den här, när de bryggar. Mm. De gör en Vox och så bryggar de in den. Mm. Från då output sätter de in input och så kör mm. de en Marshall. Jaha, right. Ja. Men det betyder mm. ju att du kan ju göra till exempel en Dry Wet Setup. Mm. Med, så, så länge du kan lyssna i stereo. Då. Mm. Just det. Och sen den här är ju då standardstorlek. Alltså som en vanlig pedal. Ja, det är som en vanlig ja. POS-size-ish. Ja, precis. Walrus ja. MACO-serie. Ja, just det. Mm. Nej, men alltså. Vi kommer att se fler av den här och det finns massa andra tillverkare också i olika prisklasser. Den här är inte jättedyr, men den är skitbra tycker jag. Mm. Okay. Ja, jag testade den lite snabbt och jag blev väldigt positivt och överraskad. Och jag tyckte att man kunde ganska enkelt och lätt ratta fram skitbra ljud. Ja. Och jag tyckte ju, jag tyckte, alltså man kan ju som du använt den lite grann ha lite pedaler in i den och sånt och använder den mer som, liksom som en ja, förstärkare. Ja precis, jag, använder, jag har ju använt den för att tweaka mitt pedalbord. Liksom. Precis. Men jag testade ju bara att köra den och bara rätt in i den och sen, liksom, sen kröna på lite gain. Det är inte mm. jättemycket gain men det är väldigt snygg gain och det är en mm. skön kompression. så att jag menar, bara att... Och sen i och med att du har den här lilla ambiensen som gör att du har lite rum. Ja, ja, det går att använda bara den. Men ja. jag skulle säga att den skiner ju när man har lite pedaler ja. innan. Ja. Och, och sen så tyckte jag också det som var kul att eh, olika mikrofoner och styrkor på mickar och typer alltså, mm. går igenom. Och det tycker jag är roligt. För det är inte alla digitala produkter som, som det görs på. Nej, precis. Och just det här att, precis som du säger, att... Att förr i tiden så är digitala produkter oftast lät ungefär likadant. Ja, men när poddarna och, sånt. och Det där är ett stort steg som digitala produkter har kommit med. Ja, men Den svarar också. skitbra. Mm. Du kan just det här med att du har liksom full EQ så du kan ställa in eh, och hoppa också mellan med Midi. Då. Med Midi mm. kan du göra många presets du vill. Mm. Men om du inte har Midi så har du Tre, tre, tre. Tre-priset som ah, man får fram okay. helt enkelt genom att klicka ner båda pedalerna. Ja. Så att det är väldigt enkelt att jobba med den. Ja, och sen tycker jag skönt att det är liksom, du har tonkontroller, alla kontroller ligger på framsidan och det är inga menyer du ska in i och sånt. Så att den är väldigt hands-on. Mm. Det enda som jag, som, som jag alltid har lite problem med är de här sekundärfunktionerna, håll inne, vrid på den. Men den tycker jag ändå liksom är ganska äh, jo, enkel. Jo, absolut. Mm. Men, uh... Det där sätter du ju en gång typ. Mm. Mm. Eh, om du inte är värsta experimentella personen. Eller mm. det här är din huvudförstärkare i studion. Mm. Men du lär dig ju ganska snabbt. Ja, ja, funktionerna, ja. Liksom, mm. eh, Också en shoutout till Walrus För att de hade en så himla... Alltså om du pluggar in den i, i datorn. Mm. Eh, för att uppdatera några sådana här saker. Så du mm. behöver inte göra grejer. Du gör inga grejer i datorn. Mm. Förutom att uppdatera en sån. Men mm. gränssnittet. Intuitivt. Sjukt snyggt, lätt, mm. så jäkla bra. Mm. De har tänkt till. Så du har ingen editor utan bara en uppdaterings... Ja. Ah, du kan editor. slänga in, mm. du kan uppdatera pedalen och du kan Alltså lägga in IRs. Då. Ja. Men du, kom, du, kan, du kommer inte åt den och kontrollen och spara presets nej. på din editor? nej Nej. Ganska skönt faktiskt att inte... Mm. Nej, det görs upp. manuellt. Mm. Mm. Så långt har jag kommit i alla fall. Ja. kanske har fel. <laughs> Om det är någon som vet att man kan göra det där så... Nej, mm. men det är ingen editor på så sätt. Utan mm. det är en, det är en update, upload och update-app. Ja. Den är väldigt snygg. Ja, väldigt cool pedal tycker jag. Ja, men det tycker och, jag verkligen. Kul att den, som du sa, att den typen av pedaler blir vanligare och vanligare. För att det bidrar, det är inte bara det att okay, man ersätter någonting, utan det är också att man lägger till någonting. Och mm. i ens vardag som du säger, att, att slippa dra igång rörstärkan som låter, utan du sätter hörlurarna i, i en sån här pedal. Ja, men för mig vi har liksom renoverat det hemma, så att jag har alla, alla mina förstärkare i lokalen, replokalen. Mm. Mm. Och, och så sålde jag min hx för att jag köpte en Apollin. Jag tänkte nu jäklar ska jag dyka ner. Det blir en veckans pris sen om den. Men, och den har ju... Den har också liknande funktioner. Att man kan ha AMP-simulering och sånt. Men den har ingen hörlurets gång. Och sen känns det som att tröskeln, eller alltså att komma, ens komma igång med den, är mycket mm. högre. Nej, men det, det, som sagt, det blir ett annat avsnitt. Men det har jag gjort. Men, men däremot så har jag ju då det som försvann med hx Och det kan vara bra att tänka på. Det var ju att hx har också ett väldigt bra ljudkort. Mm. Det har inte... Den här. Eh, utan jag måste ha någonting att plugga in i datorn. Ja. Eh, så det, det saknar jag. Ja, just det. Men eh, just Men det är också det som är fördelen med det, att den inte har alla, alla de här funktionerna. Utan det här är, det här är som en, så analogt som det kan bli. bli mm. liksom. Ett jättebra eh, kom, eh, alternativ till Idrium. Ja, och Plug and Play. Det är det som är grejen. Liksom. Oh, ja. mm. Och bra låter det. Jo. faktiskt. Coolt. Kul. Ja, tack för idag. Tack för idag. Mm. Och uh... äh, mässa igen. Ja, vi just säga. det. Precis. Ja. Mm. Det här avsnittet hinner nog komma innan Göteborgsmässan som är 9-10 april. Mm. Kom dit och säg hej. Jag kommer stå med Erik Nordin. Coolt. Mm. Gött. Kommer du, kanske? Eh, jag kommer vara i Göteborg på, i veckan och jobba, ja. men jag kommer inte dit på Det ser mässan. ut som att jag också kommer vara ja. det. Men ja. vi, vi, vi får hänga där innan mässan, helt ja, ja. ja. Och sen ja. så är det ju den andra uppe i Umeå då, eh, i 7 maj. Ja. Mm. Gött. Ha det fint på dig. Ha det bra. Ha, hej, hej.